han sa, vad heter det, Elin, så var jag så här, Elin kommer gå vidare, därför, vad heter det, jag var helt död, att jag bara, Elin, och sen så jag bara, tänkte så här, Daniel, hej då, men sen så sa Charlotte, Daniel, ja, då var jag så glad. Man kan ju inte hoppa runt här, det är för många folk här. Du fick mest röster, hur känns det nu? Känns kul, känns bra, jag känns stor. Fast jag har lite problem med röstet idag. Och jag har en virusinfektion, men det ordnar sig till slut. Och jag tog i med allt jag hade i mig och kom upp till tunneln. Så. Vad vill du säga till svenska folket? Svenska folket, jag har redan vunnit Sveriges hjärta. Och det spelar ingen roll om jag inte vinner några 500 000. Jag vill vinna era hjärta. Alltså, Sverige ska känna hur det känns att älska på riktigt. Alltså känslor. Det är känslor som jag vill visa. Det är känslor som kommer fram. Det kommer från en servicehus i mig och så utåt till hela Sverige. Och till hela världen om det behövs. Det ska jag kämpa för. Jag känner mig jättebra. Jag har kommit långt.